Linolja kan även användas till såpa. Och den såpan får alldeles särskilda egenskaper. Man kan läsa mycket om detta i gamla böcker och jag brukar hänvisa till Dr. Hector som var stadskemist i Malmö på 1900-talets början. Han skrev mycket om rengöringskemi och utnämnde linsåpan till kungen bland såpor eftersom den har just egenskapen att lämna en liten fet rest kvar i golvet i skinnet. Det kommer sig av att kombinationen av fettsyror som finns speciellt i linolja, vilket gör linoljan torkande och användbar till färg, spelar ett litet spratt när jag gör såpa på linoljan. För den här lilla resten av linolensyra som inte låter sig försåpas blir ett smörjmedel. Annars kan jag lätt råka ut för att man blir torrare och torrare i golvet och om händerna för varje gång jag tvättar. Men med linsåpa blev det tvärtom. Det smörjer. Den som tycker om att det ska lukta tallbar och enebuske och annat, så finns den spetsad med olika eteriska oljor. Men i övrigt så är den naturell i 5 liters dunk eller 1 liters. Men det finns en joker här och det är skumflaskan. Och den har en liten funktion i pumpen här som gör att den bildar ett skum. Om vi nu tänker oss olika användningsområden för just skumsåpan, så är den ju special för alla som åker husbil, båt, umgås med miljöer där man har ont om vatten. För här finns vatten redan i och skummet skapas i pumpen. Det är hälften såpa och hälften vatten. Och det här kan man då använda ett refill-system så att den står på diskbänkens kant och ett litet sprut ner i grytan diskar bort alla feta såprester. Vattnet finns redan här. Vi har den även i presentförpackning på det här viset med doseringspump och några olika varianter av de eteriska oljor för att man ska kunna prova sig fram till favoriten. I övrigt så är den helt rå och oparfumerad, den här såpan, och trivs man med den doften så är det okej. Men det finns alternativ. Såpan kan då användas till grovstädning, till golvskurning, till disken i köket och även i tvättmaskinen. Dock icke i diskmaskinen för där skummar den för mycket. Och vill man nu vittona sitt golv men använda såpan som rengöringsmedel, då finns den såpan vittonad redan från början. Det här kommer då vid regelbunden vård av trägolv med linsåpa att bygga upp det här såpskyddet som man kände från förr. För varje gång jag moppar golvet med linsåpa så blir det bara lite fetare och lite mjukare och lite tåligare. Många andra såpor tvättar rent men har ingen smörjande effekt och då torkar det ut. Så linsåpa från förr som utnämndes till kungen bland såpor, det är vad vi får ut av vår avslämmade råa linolja.